Hej, välkomna hem till mig. Så kan vi ta och gå in här. Ja, här bor jag med min samling av My Little Pony och Pokémon. Men du är den jag gillar bäst. Ja, det här är Rainbow Dash. Hon flyger snabbt. En rullskridskoponny. Hon kan åka rullskridskor fram och tillbaka. Pinkie Pie, henne har jag jättemånga av. 1, 2, 3, 4. Ja, uppemot 100. Och sen så har jag några stycken där också, för de fick inte plats. Men den här borta, vad tycker du om den? Vad är det för något? Det är en så kallad fakie. Fiender som är väldigt... tycker de är läskiga. De ser inte ut som ponnyer. Så de är inte äkta, det är bara någon ett företag som försöker härma. Till exempel den här, så ser en G3 generation 3,5 ut. Det var en generation mellan 3 och 4, så gjorde de ett test som inte var så populärt. Nu ska jag leta efter Pokémon. Är det Pokémon du har på tröjan? Ja, det är det. Nu ska vi se här. Här! Oj, det var billigt. Hur många Pokémon har du då? Jag har väl ett par hundra. Och här har vi Pokémon-samlingen. Och det finns, det här är bara en bråkdel av alla Pokémon som finns. Det finns över 700. Det är Pikachu, Charmander, Leafeon, Ralts, Squirtle, Tepig, Mew, Klefki, Rapidash, Altaria, Clefable, Totodile, Gengar, Nidoran, Eevee, Chikorita, Haunter. Hur många kan du? Alla. 700. Mewtwo, Glaceon, Dragonair, Snorlax, Bulbasaur, Espeon, Jolteon, Lickitung, Fennekin, Clefairy, Seedra, Dragonite, Dialga, Pidgeot, Chimchar och Venusaur. Är det som julafton nästan? Ungefär. Oj. Ja, då får jag väl ta med den då, den ville med. 50, 60, 70. Så. Så det blir dem också. Men titta, här fanns det mer Pokémon.